Hej och välkomna, idag är det söndag. I natt börjar det blåsa vid 4-tiden. Nu har det mojnat, men vågorna är kvar. Det här bruset från havet, vad är ett brus för någonting? Ja, det är alla frekvenser vi kan höra på en och samma gång. Det blir ett brus. Så man kan säga att havet är oändligt många frekvenser. Våra öron hör väl bara mellan, jag vet inte hur långt ner det går, men vad brukar ett par hörlurar vara spesade för? 40 till 20 000 hertz. Men det är möjligt att andra sinnen tar upp lägre frekvenser. Och högre också. Eller möjligt, det är uppenbart. Det vore kul att mäta havet i ett bredare område än det som vi själva hör. Det kanske låter ner till en halv hertz och upp till 7 gigahertz. 10 gigahertz, eller varför inte 100 000 gigahertz? Någon galning lär ju redan ha gjort det, så att om ni har en länk till det, skriv det i beskrivningen. Jag tänkte på Kiruna. Kristersson verkar vara en av de få som valde att sova på ishotellet. Alltså det är ett nerfrust hotell. Så han, när man fryser ner saker så bevarar man ju dem. Han är instängd i det där sagoisrummet över natten. Och nästan samtidigt så poppar upp en bild på Joe Biden och hans stab. Jag tror att den är från Brasilien. Han sitter också instängd i en hiss. Det ser ut som att de är inlåsta, både Ulf Kristersson och Joe Biden. På Joe Biden, i Joe Biden-fallet i hissen där han sitter, då är det nästan, eller nästan, det är svastikor högst upp i ett ornament. Han ser jätteglad ut. Och nu hittar de hemliga dokument i nästan varje rum i Joe Bidens hus. Det är ganska uppenbart att det är planerat. Men jag tänkte på det här som jag sa igår om att man bara kan bilda sig sin uppfattning utifrån den informationen man har tillgång till. Och det gäller ju faktiskt mainstream media också. Att de tror ju, många tror ju, som jobbar inom mainstream media, tror ju att deras källor är tillförlitliga. Och att de rapporterar sanna nyheter som inte är, har en politisk förladdning. Så kallas bias. Eller att den att rapporteringen tjänar privata vinstintressen. De tror ju att det de rapporterar är sant. Och då tänkte jag på det här med att sanningen om JFK har kommit fram nu.
mordet på John F. Kennedy 1963 tror jag det var. De har nu efter 60 år, ganska exakt 60 år va? EU 30 år, JFK 60. De har nu hittat ett band med Richard Nixon som säger att han hotar med att avslöja att CIA hade infiltrerat den grupp som sköt John F. Kennedy. CIA kände alltså till det och var med och planerade. Och man ändrade också på, det var ju han, J. Edgar Hoover var ju med på det där också. Man ändrade också på dödsattesten var skotten hade, var skotthålen i kroppen hade träffat. För att det skulle se ut som att det var en kula. Så det är ju det största som har hänt kanske i våran livstid, att sanningen om JFK håller på att uppdagas, eller har uppdagats precis nu. Och då tänker jag på det utifrån två saker. Den första är ju då, vad skulle hända om SVT, SVT har inte rapporterat om det här nämligen, så inte vad jag har sett i alla fall. Vad skulle hända om SVT började rapportera helt sanningsenligt och trovärdigt och objektivt om det här nya bandet med Nixon som har kommit ut? Ja, det går ju inte. Alltså mainstream media och SVT i det här fallet då, som jag tänker på, det skulle ju bli totalt kortslutning, i alla fall i min hjärna, om SVT helt plötsligt började rapportera sanningsenligt och objektivt. Jag skulle inte kunna tolka det. Så att innan public service och mainstream media ska kunna rapportera någonting trovärdigt, så måste det exponeras och avslöjas och komma upp till ytan och förklaras vad det är de har sysslat med och varför. Och att det kanske inte är de enskilda journalisterna som är högst ansvariga för det här. Självklart har ju alla ett ansvar om de rapporterar saker, men så att jag tror att mainstream media och public service gärna skulle byta kurs nu, men jag tror inte att det är möjligt. Det måste ske senare, tror jag. De måste spela den roll som de har spelat så länge nu för att det ska gå skilja på saker och ting. Och så tänker jag på sanningen om JFK-mordet ur perspektivet andra händelser, historiska händelser som inte har blivit lösta eller som man uppfattar att myndigheter har ljugit om eller kanske varit inblandade i. Jag tänker på mordet på Martin Luther King och jag tänker på Palmemordet. Och då känns det ju som att de två kommer i turordningen nu. Att exponeras, att sanningen ska komma fram om vilka som låg bakom och vad som egentligen hände. Så det är väldigt snyggt att börja med John F. Kennedy. Tänkte jag på Sture Bergvall.
Vad heter den här journalisten som dog efter att han hade skrivit en bok och avslöjat hela grejen? Hannes Råstam, tror jag. En bra bok, läs den. Vad handlar det där om? Att skapa ett monster, en massmördare. Kvick. Van der Kvast. Lambers, Göran Lambers var ju med där också. Och sen så den här advokaten Claes Borgström. Jag såg honom ibland på Swedenborgsgatan. Tragiskt, han kunde inte gå själv till taxin som stod utanför krogen. Man skulle skapa ett monster då, Sture Bergvall. Man gav honom så mycket benzodiazepiner som han kunde äta. Och han pekade ut platser där han hade begått de här hemska brotten. Fanns det någon mördare egentligen? Samlade man ihop alla olösta brott för att skapa... Jag har alltid trott att man skapade Sture Bergvall för att få till en lösning på de här brotten. Att det såg dåligt ut för statistiken att man inte hade löst de här morden. Jag tror inte det handlar om det, utan jag tror nu snarare att det handlade om att skapa ett hot. Att medborgarna skulle vara rädda för att det fanns seriemördare ute. Och tjäna förtroende för rättssystemet att de, oavsett hur lång tid det har tagit, så hittar de här mördarna. Och hur mycket vi behöver åklagare och polis som tar tag i det här, och rättspsykiatri. Ett totalt rättshaveri. Och de har ju kommit väldigt lindrigt undan, Göran Lamberts och Van der Kvast. Det är väl de mest framträdande. Borgström också. Undrar om inte han som var minister och flydde till USA var med där också. Tuffingen, fotbollsspelaren. Han hör man inte så mycket om nu för tiden. Vad hände med honom? Helt fantastiska vågor här nu. Tänkte jag på de här SIDA-pengarna som ingen vill ha. SIDA-pengar ska ju gå till fattiga länder och för att sprida de fantastiska demokratiska idealen och tankarna från det svenska samhället. Men ingen vågar ju ta emot de här SIDA-pengarna för att de riskerar att bli anklagade för money laundry, pengatvätt. Vad ska SIDA göra av de här pengarna då? Om de inte kan tvätta dem via u-länder och krigsherrar. Eller skapa krigsherrar med biståndspengar. Kan de inte ge de här SIDA-pengarna till privatpersoner och egenföretagare som inte kan betala sina elräkningar? De kanske vill ha de pengarna. Bara en tanke. Ja, nu kommer det helt fantastiska vågor här. Oj, oj, oj. Alltså, det är för 25 meter höga vågor.
Och sen så det här företaget Amuse som jag pratade om igår. Jag la ju med en bild i förra avsnittet, men jag hittade sen när jag kom hem den bilden som jag la med i avsnittet igår. Att det är alltså Spotify-människor som har startat Amuse. Så kopplingen var ju, det skrev Svenska Dagbladet om i april förra året. Så Spotify då, som är en streamingstjänst, startar ett bolag som ska vara världens största independent-bolag. Ni hör ju bara själv. Världens största independent. Världens största oberoende bolag. Men det är Spotifys tidigare anställda, eller de kanske jobbar kvar där, som har skapat det här programmet med vetskap om hur Spotifys mjukvara ser ut säkert. Och det innebär ju då att det här Amuse som skriver avtal med artister då, de kanske kan köpa views, alltså visningar på Spotify. Så att de kan, och sen så Spotify rapporterar till Stim och betalar. Så då kan de krana pengarna via Amuse. De kan styra vad Spotify ska rikta sina royaltyutbetalningar till upphovsmännen. Är inte det fint? Och sen så är det gratis att streama i Ukraina, Tele2. Och vdn för Amuse som sitter i statens investmentbolag. Och i Millicom har de suttit i också, massa såna här bolag. Kinneviksgruppen. Det är fantastiskt. Tänk om vi hade ett Uppdrag granskning som kunde ta upp det här avslöjandet och göra en 3 timmars dokumentär om det och söka upp alla de här människorna i deras trappuppgångar eller på deras kontor och fråga liksom, hur ligger det till det här, varför gick ni 250 miljoner back, och vem var det som satte in de här 250 miljonerna bara, som trodde så mycket på er så att de ville satsa en kvarts miljard. Tänk ett sånt program med SVT:s resurser. Fantastiskt. Men tillbaks till JFK. För jag tror det var i maj 2020 som Bob Dylan släppte sin längsta låt, tror jag, eller näst längsta, Sad Eyed Lady of the Lowlands, kanske längre. Jag tror den är 17:40 eller 19:20 eller någonting sånt. Den heter Murder Most Foul. Och den handlar om mordet på JFK. Och då är det så att Bob Dylan har alltid varit någon typ av rättesnöre för mig, moraliskt och filosofiskt i hans texter. Jag har alltid tyckt att han har hållit en linje. Men för några år sedan så hörde jag på den här oddan på Wake Up Globe som pratade om att han menade att Bob Dylan hade sålt sig till djupa staten. Och han syftade då på den här 60 Minutes-intervjun som, tror jag, 60 Minutes-intervjun som Bob Dylan gjorde, där han sa att han hade gjort ett avtal med Commander in Chief högst upp någon gång i mitten av 60-talet. Och
min tolkning nu av den 60 Minutes-intervjun, det är att han berättar exakt att han blev förmodligen kontaktad och sa, du kan inte hålla på med det här. Och han var tvungen att rätta sig och förhålla sig efter det i sitt konstnärskap. För annars kanske det skulle gå för honom som för JFK. Men det innebär ju inte att han är en ond människa som samarbetar med den djupa staten. Det innebär ju bara att han har gjort någonting som de inte gillar. Däremot så tror jag att Bob Dylan har samarbetat med de som har publicerat det här bandet med Nixon, där han avslöjar sanningen om JFK. Jag tror att Bob Dylan har samarbetat med dem. Och jag tror att planläggningen var så att Bob Dylan skulle göra den där låten 2020 för att öppna upp för att sanningen äntligen skulle komma fram om JFK. Han sjunger den där texten, they mutilated his body and they took out his brain. Han förklarar liksom att det var märkliga processer som skedde där med kroppen. Och nu har de hittat att de har flyttat på skottskadorna i efterhand i obduktionsrapporten. Lyssna på den låten. Den säger inte så jättemycket, men den aktualiserar JFK-mordet inför den här exponeringen vi nu har tagit del av i dagarna. Och mordet på JFK och konspirationer runt Palmemordet och Estonia. Det kommer ju vara lösningen på hela det här konspirationsteoretiker brunsmetandet. Det kommer ju ta en ände på det, för att om det visar sig att JFK var en konspiration och att konspirationsteoretikerna hade rätt, då passar det sig väl inte riktigt att kalla dem för högerextrema rasister. Det är samma sak som när Ola Larsmo menar att människor som försöker koppla ihop Sverige och rasbiologi och nazism, att de skulle vara högerextrema. Vad är det som är högerextremt med att försöka hitta sanningen, även om man har fel? Tack för att ni tittade och tack för alla fina kommentarer och alla bidrag, och hoppas vi får en fantastisk vecka. Var har du varit min blåögde son? Var har du varit min älskling så ung? Jag har halkat omkring på dimmiga berg. Jag har gått, jag har krupit på krokiga gator. Jag har gått längst in i den mörkaste skogen. Jag har stått mitt framför de livlösa haven. Det är ett hårt regn. Du se där min blåögde son? Vad kunde du se min älskling så ung? Jag såg ett nyfött barn med vilddjur omkring sig. Jag såg en väg gjord av guld som låg där helt öde. Jag såg en avbruten gren som fortsatte växa. Jag såg ett rum fullt av män med verktyg som blödde. Jag såg en väg som gick ut, men den låg under ytan.
Jag såg 10 000 talar men ingen som lyssnar. Jag slog vapen och svärd i händer på barn. Det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt regn som kommer att falla. Vad hörde du där, min blåögde son? Vad hörde du, min älskling så ung? Jag hörde ljudet av Oskar som skrek ut en varning. Jag hörde ljudet från vågen som dränkte vår värld. Jag hörde 100 trummor med sargar som blödde. Jag hörde 1000 viska men ingen som hörde. Jag hörde människor svälta och andra som skrattade. Jag hörde sången om poeten som dog på vår gata. Jag hörde ljud från en clown som grät i en gränd. Det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt regn som kommer falla. Vem mötte du där, min blåögd son? Vem träffade du, min älskling så ung? Jag mötte ett barn som satt vid ett dött föl. Jag mötte en man som gick med en svart hund. Jag mötte en flicka, hon började brinna. Jag mötte en flicka som började gråta. Jag mötte en pojke som sårats av kärlek. Jag mötte en pojke som sårats av hat. Det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt regn som kommer att falla. Vad ska du göra nu, min blåögde son? Vad ska du göra nu, min älskling så ung? Går tillbaks ut innan regnet börjar falla. Jag går längst in i den mörkaste skogen. Där folken är många, deras händer är tomma. Där giftet från piller förstör deras vatten. Där hemmet i dalen möter smutset i cellen. Där den skyldiges ansikte för alltid är dolt. Där hunger är fult och själen förlorad. Där svart är färgen och inget är numret. Jag säger det jag tänker när jag talar och andas. Jag står på havets yta tills jag börjar att sjunka. Jag lär mig sången väl innan jag börjar sjunga. Det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt regn som kommer att falla. Det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt, det är hårt regn som kommer.